golfboll också. Grymt, jag ska ha golf. Varför sitter vi typ i en golfbil? Vi gör det. Tango. Fuck vad dåligt. Nej, inte så dåligt, men rulla inte tillbaka bara. Nu är det jag. Du måste placera ut den och så. Fan, det är ju asnice. Vi är typ i rymden med. Load and release. Kom igen, Nils. Ah, det fuckar upp så hårt. Vad fan? Tillbaka på ruta ett. Min tur. Kolla på det här. Ja, det är till och med värre än tillbaka på ruta ett. What the fuck var det? Jag höll inte in tillräckligt. Vi suger båda två, det är inte så okej. Kom igen. Det här kan bli en bra skruva. Tror du verkligen det? Nej. Nej, du fuckar upp för mig, nej, din jävel. Yes. Nej, det är fusk. Det går om. Det är fusk. Fuck. Okej, nu måste du försöka bankshotta den här typ. Skjut på väggen så jag studsar på min boll så åker jag in. Fuck yeah. Kunde ha varit lite bättre, men det duger. Alltså, frågan är inte som jag gör i alla fall. Tänk på att du kan inte bara dötta. Du får typ... inte hålla in... Okej, det var jävla hårt. Jävla, what the fuck? Yes! Det gick i! Skämtar du med? Okej, det är bara första hålet också. Ja, det där alltså. Undrar om andra blir. Kom igen. Oh, vad nära! Jag orkar inte. Och så blir det världens minsta. Så... jag kan ha snöt runt där och det var ju bullshit, kom igen. Hål nummer 2. Åh nej, hur fan är det här då? Shit. Din tur att placera ut. Du borde väl, ta den där, det är ganska bra. Jaha, det är jag. Det är jag. Nu ska vi se. Kom igen, fucka upp det, snälla fucka upp där. Det. Fucka upp det. Yes, du fuckade upp det. Vad fan. Ja, den kom lite längre. Du kunde ha fått en bättre om du hade typ träffat kanten. Men. Jag ska nog... det här kan bli svårt. Det är ju där också. Gör sådär. Shit. Fy fan, vad fjantig. Den kom inte ens dit jag ville, men... Yes. Ah, ja. Om vi gör sånt här skrivet här då. Åh, den var bra, shit. Ohoho! Nu ska jag se, inte träffa kanten också. Fuck yeah. Det trodde jag inte att jag skulle få hit den. Jag är så feg med kraften alltså, det är det som förstör för mig. Utan inte över nu vad den gör. Fuck yeah, ja. Tre slag är helt okej också. Okej. Oj. Nu är det jag som placerar ut. Nej, det är du fortfarande. Ja, det har vi sett. Det borde stå vem det är, för det är lätt att fan fucka upp alltså där. Nu ser jag här om vi kan sätta den. Det här ser bra kom ut alltså. Kom igen, Nils. Ooh, hole in one nästan. Nej. Ja, du får i alla fall två slag. Fan. Nu ska man ju lätt bankshotta den där alltså. Så måste jag inte träffa... Ja, det här kan bli lite klurigt. Fuck yes! Nej. Vi fick båda typ lite bra. Det är i stort sett två slag. Det är frågan hur mycket kraft man behöver. Det är lugnt. Det är frågan hur mycket kraft man behöver där. Nej! Yes! Fy fan vad fail! Det där var rent typ, fast hur kan det inte gå in då liksom? Vad har vi? 7... Fan, jag har 10, det är inte bra. Det leder med ett par poäng där. Nu ska vi se, det är jag. Kom igen, fucka upp det här nu, fucka upp det här, jag måste få, du måste fucka upp. Var du tvungen att göra ett bra slag? Jag orkar inte. Vad nice. Den här är lite knivig ändå faktiskt. Vad ska man säga, kör man till Formel 1, kör man igång. Vi är bäst igen. Kom igen, nu ska vi satsa hårt, runka i motvind. Fuck! Ja, den var inte så illa ändå. Jag antar att den åker i henne då. Du, om du inte hade slagit blir i hår. Shit. Tänk om den åkte tillbaka i början där.
typ studsar i landbanan. Då hade jag inte blivit glad. Nej. Typ så. Den var nästan bra var den. Ja, poängen blir bara större här. Ja, men du leder inte så stort ändå, gör du inte? Det är 4 poäng, så jag menar, det går att ta igen. Bara du fuckar upp resten, det jag hoppas på. Åh nej, alltså. Det är den lilla stjärnan där. Vad är det här för någonting som snurrar? Det är fucking svampbob-stjärnan, Nils. Vi måste köra den igen, för det var okay. Asnice. Svampbob därifrån. Oh, nej, jag skjuter vatten! Nästan holding one, fuck off, Nils. Nej. Okej, det här är lite jobbigt. Bara lite mer kraft där, jag fattar nu. Okej. Ja, det är en vattenspridare, va? Det är en vattenspridare i sjöstjärneform. Yes. Ja, den... hoppas ni får tillbaka det till början nu. Nej, jag tror inte det. Kolla nu, nu ska jag studsa den här mellan väggen och sen in emot. Jag ser det, vad händer med det? Ja, vad händer med det? Kraft med det. Stötsar ni inte in eller? What the fuck var det där då? Jag orkar inte. Vi kommer båda få 3 slag alltså. Nej. Vad gör du? Nej, jag tänkte skjuta den så att den studsar. Jag tänkte studsa in den. Så blir du mobbad av fucking vattenspridan. Hur känns det nu Nils? Ska du säga att du är bäst nu också? Säg det nu. Fuck yeah. Ja. Fuck yeah. Alltså man kan inte vara bäst varje gång. Nej, du kommer där. Jag kan inte vara bäst varje gång. Kolla här nu när du åker. What the fuck var det? Så jävla tur. Ja, det är bara 3 poäng nu. Nej, åh herre bananer. Nu ska vi se. Ja, det är jag. Jag ska försöka hitta en bra... Det här spelar egentligen ingen roll vart man ställer det, känns som. Det här är typ timing också. Åh shit. Jag ska vänta. Hålla in alldeles strax. Det kommer bli superhårt. Slå till den. Nej. Fuck yeah. Nej, så nära holding one. Jag orkar inte. Så nära var det. Nu snälla fuck up. Träffa bommen precis mitt i. Snälla gör det. Träffa mitt i, Nils. Mitt i. Achoo. Fuck yes. Nej. Jag störde dig. Jag synkade dig. Fuck yeah. Ja, det är över, Nils. Nu ska jag bankshotta den så att den står aldrig i liv. Jag tänker inte, vågar inte. Ja. Fan också. Det är lugnt, inte. Du kan få 2 slag du med, alltså. Bara vänta på perfekta. Ja, där! Ja, du fick typ som bara... Alltså, grejen är att jag ville att den skulle slå kanten och sen rätt i. 3 i alla fall. Åh, nej. Alltså, säg inte det då. 4 kanske då, 5 möjligtvis. Vad fan? Nej, det är det sämsta stället någonsin. Det är inte okej, det är just det här kommer gå till skogen. Åh. Oh. Alltså, herregud. Det här kommer gå... Ja. Det som var så himla... Det här är sorgset där. Du kan börja grina när du vill, det är lugnt. Kom igen. Du kan börja grina när du vill, Nils. Aldrig. Jag må förlora, men... Jag må förlora, men jag tänker inte förnedra mig själv. Och shit. Okej, du leder. Fan, det är bara för att jag är så tur på den här. Okej, det är jag igen. Nu vet jag, men Nils, man ser där uppe. Det är ibockat vem där. Det lyser liksom. Det är gult också. Så nu vet vi det. Okej, det här är rätt svårt ändå, om jag ska vara ärlig. Så att... Det känns nästan bättre där borta. Slå inte i... Har du tänkt på att vi är i rymden också? Jo, jag sa det i början. Så jävla nära holy one, jag orkar inte. Inte okej, nu får du fucka upp, snälla fucka upp. Fucka upp hela tiden, fucka upp som aldrig förr. För du kan lätt få ett slag här. Det lär inte vara så svårt. Det lär inte vara så svårt att fucka upp. Uff, nej, det var bra det här slaget ändå. Vi fick båda ganska bra slag där. Kom igen. Fuck yeah. Ja, 2 i alla fall. Nu måste jag fira den här. Och nu missar du. Jag kan klappa hemman. Du behövde inte sådär mycket. Alltså det här med hur mycket kraft man behöver är inte så bra. Nej, jag märkte.
Det där var bullshit var det, den borde ha gått i. Jag tror man behöver två pluppar här. Ja. Puttarna är inte din starka sida. Åh nej, det här kommer bli svårt. Åh, här... Nu vet jag vem som börjar, det är den som vann förra hålet. Jag har inte tänkt på dig då. Okej, det här igen, det är bara timing på den här. Det är bara timing. Och för hårt. Välkommen hem. Välkommen hem. Tack så mycket. Får jag kakor eller? Fuck, jag får dess kakor efter det slaget. Fuck upp snälla. För hårt. Oj. Det kommer bli för hårt Nils. Åh du. Åh, välkommen hem igen Nils. Den här är svår dock. Den här är jävligt svår. Vilket bitchlag, jag orkar inte. Vad fan var det för kärringslag, kom igen. Det här kommer bli bra. Det vart ja. Bra med. Det är lugnt. Fan. Fuck yeah. Fuck yeah. Still in the lead. Ja, sista hålet nu. Åh, det sista hålet nu. Jag tror det var 18. Ah, ja. Jag tror det. Och shit, det är jag visst. Nu ska vi se. Kom igen. Det här, du kommer träffa stjärnan, garanterat. Du kommer träffa stjärnan. Det är till och med skydd där. Shit, för, det den här kommer bli. Ja, det var bra slag ändå. Ja, den slutsar bak lite. Jag ska göra ganska modigt. Vänta. Ser du, jag ligger alltså perfekt i hålet där så jag kan skjuta in den igen. Jag ska göra modigt här. Alltså mellan... nu då. Nej. Ooh. Ja, det var fett där. Jag tänkte där, förbi stjärnan där. Okej, det här är inte så lätt att... Ja, du kommer fucka upp den. ...träffa rätt här, alltså. Jag vet, jag ser inte ens... Åh, oh, shit! Oh, det var snuskigt ändå. Fan. Jag ville få den här studsen. Okej. Okay. Nej. Wow. Kom igen. Den kunde ha gått in. Ah, ja. Då vann du den här då. Nu ska vi se hur mycket kraft behöver man. Alltså jag missade verkligen med millimeter. Jag hatar sånt. Nu då, snälla. Fast frågan är, vem vinner? Oh, jag tror du vann med ett poäng. Två. Är det fler? Det är fler. Du har med två poäng. Är det, är det slut? Var det lika? Nej, du vann med två mer. Ah, fan vad tur jag hade. Det var inte här askul då folk. Jag vet inte. Ja, man kan gå runt här också. Hej då. Hej då. Jag vill inte skämmas här. Hej då. Jag ser till och med ut som en golfspelare. Titta där. Kom igen.